sitter vi, tre brudar bak i bilen. Nu är vi på väg till BVC. I vanliga fall är vi tidsoptimister. Och det är vi nu också. Men det är lite jobbigare att vara det med två små. Så här ligger de och sover. Vad är klockan, Stefan? 10:01. 10:01? Ja. Ja, då skulle vi varit där för en minut sen. Vad har du gjort i ansiktet? Jag målade färgskolan. Jaha, varför målar du i ansiktet då och inte på ett papper? Jag målade på papper. Och så kom det lite i ansiktet. Där är Molly. Oj, försiktig! Oh my god. De har blivit ganska stora nu. Stora kan de stå. Ja, de kan inte stå än. Det dröjer nog ett tag. Men vi var på BVC igår, Elsie. Och vägde Michael och Molly. Och de har nästan gått upp mer än 1 kilo från när de föddes. Det är jättemycket. Jag har lugn. Som panna. Tycker du om dina syror? Ja. Försiktig, Elsie. Kan sola lite. Det är nu tidigt på morgonen, eller inte så jättetidigt, klockan är runt 6. Så jag har varit vaken sedan 5 då jag tog över efter Stefan. Jag sitter här och kollar lite på morgon-tv. Jag dricker lite kaffe. Jag ska snart pumpa. Och där ligger Michael och Molly och sover. Hade en lite hektisk dag igår faktiskt. Det visade sig att Elsie är sjuk igen. Urinvägsinfektion. För tredje gången sen strax innan jul. Så nu har vi fått penicillin igen. Antibiotika. Och det känns som att läkarna bara skriver ut och liksom inte ens bekymrade över att hon har haft det så mycket. Hon har tidigare haft njurbäckeninflammation, men det var när hon var 1. Så att hon har ju, det är någonting som inte riktigt stämmer, känns det som. Så att, nu ska vi kontakta vårdcentralen och be om få en utredning på vad det kan vara. Så Stefan var iväg på närakuten med Elsie och jag hade läkarbesök inbokat för att kolla mitt blodtryck och hade lämnat massa blodprover för att se eventuell organpåverkan och så. Så att jag åkte iväg och då hade jag faktiskt med mig småtjejerna. Och det var första gången som jag åkte iväg själv med dem. Med bilen och konkavagn och alltihopa. Så att, men det gick bra. De sov hela tiden. Jag lyckades tajma det mellan matningarna så det var skönt. Men som sagt, det är lite kämpigt när Elsie är sjuk och aldrig riktigt blir frisk. Och samtidigt som vi försöker få till några rutiner med de små. Men det är väl så som det kommer se ut nu. Bara lite kämpigt ibland. Ni ska i alla fall ha stort tack för att ni har tittat den här veckan. Och livet är inte så mycket mer spännande än det här. Så det här är vad vi har att bjuda på från vår vardag. Men ni får ha det så bra. Så ses vi igen. Hej!